Färdiga! Nästan värnan tätt. Lite onödigt. Ja, som jag säger. Tjuvtitel på den tavlan jag gjorde också. Så ska dra i. 10 sekunder kvar! Färdiga! 1! Patroner, droppa vapen. Krita ligger i lådan här. Vem sa du skulle skjuta? 10 sekunder kvar. Färdiga. Eld! Så, nu ska vi se. Nu har vi kriteriet. Sekunder kvar. Färdiga. Eld! Färdiga. Eld! Ja, hyfsat. Men... Ja, det var inte bara 5. Ja. Sekunder kvar. Färdiga. Eld! Eld upphör. Patroner, droppa vapen. Kontroll på vapen och magasin. Riktig tokig station. Då är det 10 sekunder kvar. Färdiga. Eld! Eld upphör. Så blev det.
jävla station. Det är därför de lutar de jävla. Ja. Så. Skytt nummer 1! 1 plus 3 plus 1 plus 1.